kommer jag här med en Wallenbergare. Titta. På tal om klassiker. Det är en klassiker. Jag måste säga att det här är en sån klassiker som jag... Ja, men jag har lite svårt för den. Asså? Ja, men jag tycker liksom, för till och med så tycker jag att familjen Wallenberg kan vara de tråkigaste människorna som finns. Men har de gjort receptet? Det sägs ju då att Kryger han åt liksom spännande och rolig mat, och sen så tog ju då Wallenberg och åt liksom det billigaste han kunde hitta. Gröna ärtor och så kalv istället för fint kött. Och så gjorde man det här. Och så det här. Så det är mer att du är, vad ska man säga, klassmässigt motsatt receptet. Nej, du tycker men att det finns ingen logik i det. Ja, men alltså, nej, men jag känner bara alltså, om det var en hummer Wallenbergare så var det mer logiskt. Ja, men alltså, på något sätt tycker jag så här att ja, men vad fan, om ni nu är de rikaste i Sverige, vad fan, ät då lite, liksom, lite mer sofistikerad mat. Gör en Stenbeck. Ja, precis. Ja, veva ner hummer och tryffel i plåtmåsen istället. Mm. Ja, jag förstår. Du är besviken på förutsättningar som inte liksom, infrias. När man är på toppen, alltså det är lite svinga sig upp i det högsta, så kan man ju testa att om man bortser från det historiska arvet så är det ju liksom, det här är ju tisdagsmat. Mm. Alltså, ja. Men gör ingen grej av det. Det är det jag hatar det. Liksom. Det där kampradaktiga. Ja, jag ska inte säga det. Nej, men du, när jag tog det på mig lite grann och hällde upp den traditionella Wallenbergarrätten då. En helt vanlig mellis. Det här är så tisdag. Det smakar lunch. Det är tisdag, det är lunch, det är liksom, ja, okej, nu sitter vi här, In med maten, tillbaka till jobbet. Men då att det liksom, det är som familjen Medici i Venedig. Alltså om de skulle hitta på sådana här rätt, då skulle de ju liksom förlora sitt anseende i Venedig. Men här i bondlandet Stockholm så kan man ta lite jävla kalv och mala ihop med lite ärtor. Och så får man behålla sin jävla status. Alltså, det är illa. Ja, det är hemskt illa. Lev upp till dina förutsättningar, klassmässigt. Jag tänkte att vi... Men det är underbart här. Jag känner ju att du kommer ju lyfta upp familjen Wallenbergs nationalitet. Men jag tänkte att vi ska göra lite experiment här. För att ska man säga, lyfta vad som kan hända med vin om man tar hand om det lite extra mycket. Om det får lite mer TLC, helt enkelt. TLC? Tender Love and Care. Eller om de får lyssna på TLC Scrubs jättelänge. Okej, okay, okay. Det är två olika typer av att ta hand om. Mm. Men det här är Sancerre, bägge vinerna. Mm. I det lilla glaset så har vi en Sancerre som är en vanlig Sancerre så att säga. Nybuteljerad, ung, frisk, färsk. Går gärna till liksom fisk och skaldjur generellt. Det här är ju för ett ljust kött. Det är örtiga ärtor. Men jag tror fortfarande att vinen kommer ha lite problem att söka sig in alla de här smakerna. Men vi kan prova lite så börja med. Mm. Det hade nog varit en större chans till vårt modfritt avsnitt. Det hade det nog varit, ja. Kan man tycka. Men det gifter inte sig totalt. Nej, det försvinner bort lite. Det blir dominerat. För tar man bara en liten sked potatismos så är det ju väck. Men det roliga är då att ta samma druva. Nu är det i och för sig kanske ett mer förelagt vingårdsläge. Men det är samma druva. Samma producent. Fortfarande en sån här. Oj, vilken skillnad. Fast bara lukten. Fast det är 12 år gammalt. Vilken enorm skillnad. Alltså, det är helt otroligt. Ja, det händer ju lite. Ja, det händer något enormt. Alltså, det är fantastiskt. Det här är som att liksom, det här är som en fantastisk parfym bara boom. Och det här är som, nej, men det här är något som man liksom, det är mer eau de cologne. Ja, men, ja. Och det här är parfym. Ja, men det är så det, Ja, men här finns det liksom i allt att det finns en otroligt koncentrerad fruktighet, så finns det också toner av brynt smör och liksom det är en mineralitet och nästan lite rökighet som är rätt fantastisk. Just precis, alltså brynt så, smör och rökighet, det är precis de. Så intensiteten i den vingårdsbetecknade, lite mer lagrade Sancerren, det har ju en chans. Så det är så kul att samma druva och samma grundläggande region kan göra så mycket olika. Och det är det som jag pratar om. Jag pratar om liksom farmarligan och Premier Cru och Premier League. Att man kommer upp i liksom nivå så kan det leverera på en mycket högre, med mycket högre standard. Men det är intressant att den utvecklingen, det är ändå liksom 12 år som har gått mellan vinerna. Mm. Hur länge kan liksom en sån här hålla ut då? Alltså vad tror du om 25 år, 30 år? När dyker vinet ner i... Det är väldigt olika vin till vin, men det här som alltså är lite gammalt. Jag skulle säga att det första kanske inte har samma potential eftersom det är lite enklare vin. Men då är det är lite mer gjort för att drickas ungt och drickas så att säga färskt. Att man vill ha den här skjutsen av, det smakar mycket frukt och det smakar mycket syre och det smakar mycket liksom, ja, de enkla smakerna. Det här vinet är ju lite mer gjort för att lagra, så jag tror att när de gjorde det här 2002, när de liksom pressade druven och lät det ligga och mogna,
så tänkte man att fan, det här är ju ganska koncentrerat och härligt. Det här får vi nog liksom ta lite lugnt med. Om man känner på det här vinet nu, jag tycker inte att det känns som att det är gammalt. Jag tycker det känns som att det är utvecklat, men inte gammalt. Nej, det är inte gammalt. Det är inte som att det är så här krökt i ryggen, utan det står ju stolt fortfarande. Och därför tror jag att det kan nog lagra en lite tag till utan att det är några problem, utan att det tappar liksom intensiteten. Vet du vad jag känner? Det här är lite som, alltså, det här är lite som leverpastej. Och sen så när man har träffat gåslever första gången så kan man liksom aldrig mer äta leverpastej. Det är man kan härleda bakåt. Man kan känna släktskap. Ja, men det är ett helt annat djur. Nej, det är så fruktansvärt, för nu kommer jag aldrig kunna dricka sånt här banalt sån så här efter det här. Har ni ingen 12 år gammal sån så här? Ska du säga så nu? Det är bra, då har jag vunnit någonstans. Jo, men det har du gjort, va? Men alltså det kommer ju... Det är lite om man tar... Kanske därför familjen Wallenberg har valt den här rätten. Ja. För de hade jättemycket sån så här i sin källare. Nej, men inte så. Men istället så är det som att... Vi vill inte gå upp på den högsta piedestalen där Kryger stod. Och liksom han bara beställde in gåslev och den finaste champagne. Utan vi ska vara här på nivå 2. Okej, nu blev etta. Och det var ju inte för att de var bäst, utan det var för att ettan dog. Mm. Och då ska de äta så här lite banalmat. Och så har de bara bitit sig fast vid makten. Mm. Mm. Men det är väl snart, det är väl så man behåller en förmögenhet genom att inte slösa bort den. Det är det tråkigaste av det tråkiga. Ja, jag vet. Kan man, ska man. Kan man, ska man. Ja. Och med det, kära vänner. Skål. Vad kul att du har hittat till Linjekock på 100 dagar. I det här programmet ska jag, Viggo Kavling, försöka bli linjekock på Rish. Rish, det är en av Sveriges mest kända restauranger med över 1000 ätande matgäster varje kväll. Jag gör mat här som jag gör det på restaurangen. Det innebär att jag gör kanske 25 kilo potatismos, jag gör 600 köttbullar och en 2-3 liter bearnaisesås. Vill du veta hur det går till bakom kulisserna på en av Sveriges mest kända restauranger så ska du följa Linjekock på 100 dagar. Det bästa är kanske om du prenumererar.